Nu ska jag träffa Qliros vd Kristoffer Rutgersson. De har gjort en otroligt spännande och snabb turnaround. Dessutom vet jag att de har som mål att bli bäst i världen. Det låter lite överdrivet. Hur ska det gå till? Jag har köpt med mig take-away-kaffe och så ska vi ta en promenad. Tjena Kristoffer! Tjena! Kul att träffas. Ja, det är bra, det är bra. Det måste stå bra till med dig idag. Bra rapport då. Ja. Det är så man ska börja en dag, eller hur? Ja, men det har varit en bra dag. Ja. Starkt kul. Ja, men till att börja med, när jag gjorde en snabb sökning på Qliro så är första frågan, vad är Qliro? Så att det blir ju naturligt min första fråga till dig också, för någon som inte känner till, vad är Qliro? Qliro är ju framförallt en betaltjänst för e-handlare. Där vi kommer från och jobbat med många av de största e-handlarna, som jobbar med bolag som Lyko, Nelly, CDON, Inet, vi har Biltema som kunder. Men vi har också paketerat det här för mindre e-handlare, så att det är inom vårt affärsområde Payment Solutions där vi också växer snabbast och nu storsatsar för att expandera. Hur går det då med att locka över kunder? Jo, men det går bra. Vinner business. Vi har vuxit med 8 e-handlare i kvartalet, så att vi expanderar. Ja, det blir fler och fler kunder varje kvartal hela tiden. Vad är det för kunder som kommer till er? Ja, men det är både små och större e-handlare. Den största vi signerade i kvartalet var Proteinbolaget. Säljer kosttillskott online. Växer snabbt i framförallt Sverige och Finland. Vad är det de säger att de gillar med er? Varför kommer de till er? Ja, men det är 2 anledningar ofta. Antingen för att man vill öka sin konvertering och sin försäljning. Där har vi funktioner för att optimera försäljningen i kassan och driva så mycket konvertering som möjligt. Och för det andra för att skapa en kundresa där konsumenterna kommer tillbaka och handlar igen hos e-handlarna. Där vi ger mer kontroll till e-handlaren över hur kundresan ska fungera och där vi hjälper dem att skapa nöjda kunder. Till skillnad från vissa av andra aktörer i branschen där de kanske snarare tar över mer av kundresan. Mm. Sen är jag en nyhetssnarkare, så att jag vet ju att ni har släppt en rapport idag. Ja. Vad skulle du säga om tredje kvartalet egentligen? Ja, men vi är nöjda med tredje kvartalet. Vi växer ungefär 10%. Ställt om bolaget till lönsamhet i år, så vi har vår tredje lönsamma kvartal i rad. Och vi har sänkt kostnaderna ungefär 12% jämfört med föregående år om man tar bort jämförelsestörande poster. Utan det så har vi sänkt kostnaderna mer än 20%. Känner du dig nöjd? Ja, men jag är nöjd givet vår startpunkt. Sen skulle jag vilja växa ännu mer. Ja. Men det är ju också lite utmanande marknadsklimat, vet jag. Alltså e-handeln som helhet till exempel, den backar ju. Och ändå så... Ja, jag tittar man på Svensk Handels e-handelsindikator så går väl hela e-handeln ner en 5% ungefär i kvartalet. Så men vi fortsätter vinna mark. Ja, så ni parerar det väldigt väl kan man säga. Men både via nya kunder, men vi har också många e-handlare i vårt portfölj som växer. För det är ofta bolag i tillväxt där man kanske vuxit ur befintlig lösning som man byter till Qliro, där vi kan hjälpa dem med deras expansion på olika sätt. Så man kan säga att era kunder går bättre också än marknaden som stort? Ja, det är helt klart. Ja. Du har fått bra kunder helt enkelt. Ja, men vi fokuserar mycket på hur man kan driva tillväxt för e-handeln på olika sätt i vår lösning. Så att där hjälper vi gärna till. Mm. Bra. Ska vi slå oss ner? Låter bra. Ja. Jaha. Du gör med mig lite bilder till dig som jag tänkte du skulle få reagera på. Det här är ett tidningsuppslag från 2021. Ja, det var lite innan min tid. Ja, det var innan din tid. Där det var dystra rubriker. Och i morse då såg det ut så här istället. Det är lite roliga rubriker. Ja, men det är lite roligare. Vi har ju varit igenom en stor omställningsresa senaste året. Jag kom ju som vd i oktober förra året, men var ju på insidan lite innan. Vi har ju vänt till vinst, men vi har också byggt en ny plattform för tillväxt där vi har bytt ut stor del av ledningen, 90% nya i ledningen, ungefär 70% nya ledare på hela bolaget. Och det är ungefär hälften av personalen som är nya i sina roller. Där vi både för att positionera oss för tillväxt och komma ner till lönsamhet, där vi satsar nu på tredubbla vårt säljteam, vi tar in fler utvecklare och målet har varit att ta in folk som kan payments, har erfarenhet från e-handel eller varit med på andra snabbväxande techbolag tidigare. Ja. Men jag hör ju att det är en enorm förändring som ni har gjort. Alltså det är ju jättemycket folk som har bytts ut. Ja. Det här måste ju ha tagit lång tid, eller? Nej, men vi startade upp det arbetet förra sommaren. Så jag drev det från när jag kom tillbaka. Förra sommaren? Ja. Då har det ju gått hur fort som helst ju. Ja, men 6-9 månader till att ställa om bolaget. Ja. Så att, vad har varit hemligheten till att kunna ställa om ett bolag så snabbt?
Ja, men i hemligheten ligger väldigt mycket att veta vad man vill. Då går det ju liksom snabbare att ställa om. Och jag tror att vi kommer från ett läge där man tidigare nog inte riktigt visste vart man ville med Qliro. Vi förlorade mycket pengar. Man hade lanserat liksom digital banking. Jag tror man hade någon tanke om att Qliro kanske skulle bli liksom nästa neobank och liksom expandera i fler finansiella tjänster. Men nu har vi liksom tydligt ställt om mot payments. Och det är där Qliro kommer ifrån. Vi har startat som en del av en e-handelskoncern liksom, av e-handlare för e-handlare med liksom tydligt produktfokus på liksom en bra modulär produkt för e-handlare där de kan kontrollera mycket av sin kundresa. Och det har vi liksom nu gått tillbaka till och liksom hårdsatsar på att liksom göra det riktigt bra. Jag vill göra liksom Europas eller världens bästa liksom betallösning och jobba nära liksom större e-handlare. Jag har liksom en bakgrund själv inom payments. Jag var med och grundade Bambora 2014, drev våran expansion där i Norden och senare i Europa. Och jag tycker det är riktigt kul att vara tillbaka och jobba med payments och se om vi kan göra en ännu bättre resa med Qliro. Ja, men världens bästa, det är ett ganska högt uppställt mål. Och det finns ju starka konkurrenter alltså, i hela världen också med väldigt stora fickor. Ja, men har man inte den ambitionen, då tror jag det är bättre att göra någonting annat. Payments och liksom e-handel är ändå internationellt. Så jag tror att man måste ha inställningen att det man gör, det ska man kunna göra riktigt bra. Vi behöver nödvändigtvis inte vara störst, men vi måste vara bäst på det vi gör inom de nischerna där vi jobbar. Jag är väldigt intresserad av aktier, investerar mycket på börsen och det är kanske därför jag är lite extra nyfiken på Qliro. För ni har gjort en spännande turnaround-resa. Hur vill du att investerare ska tänka när de ser Qliro som namn fladdra förbi i börsrubrikerna? Ja, men vi är ju idag ett ganska litet fintechbolag. Nu har vi liksom ställt om till lönsamhet, men framåt så vill vi liksom expandera och den europeiska betalmarknaden är ju betydligt större än vad Qliro är idag, så det finns ju oerhört mycket tillväxtpotential. Ja, så när de ser Qliro vill du att de ska tänka tillväxtbolag, techbolag. Och sen för mig då, som försöker förstå produkten lite mer. Jag förstår ju det, checkout-lösningen är det vanligaste man ser. Hur differentierar ni er från andra liknande lösningar? Vad gör att en kund känner att den här vill jag ha för den är bättre än den andra? Ja, men tittar man på payments för e-handel så är vår primära produkt är liksom en checkout. Nu har vi lanserat vad vi kallar Unified Payments, så att vi inte bara hanterar våra egna Pay Later-produkter som vi gjorde förr, utan vi hanterar även Pay Now med kortbetalningar, Swish och så vidare. Och den helhetspaketeringen, det kan man jämföra med liksom andra europeiska paymentsbolag som en Adyen eller Nexi eller Worldline-lösning eller liksom liknande. Men givet att vi också har våra egna Pay Later, fakturor och delbetalningar, så hanterar vi också efterköpsupplevelsen. Så att vi differentierar oss framförallt inom 3 områden. Vi kan liksom maximera kassakonverteringen för handlarna, vilket innebär att de säljer mer. Vi kan hjälpa dem att sälja mer i det ögonblicket via liksom vad vi kallar liksom en upsell-funktionalitet. Där lanserar vi ett partnerskap nyligen med Siftlab där vi via AI-produktrekommendationer kan hjälpa handlare att sälja mer. Och för det tredje, genom att man e-handlare kan styra mer av sin kundresa själv med oss jämfört med andra, så kan vi skapa nöjda kunder som kommer tillbaka och där vi skickar tillbaka kunden till den e-handlaren de kommer ifrån. Så att det skiljer oss mycket från både andra Pay Later-leverantörer men också som andra betalningsleverantörer generellt. Och som exempel där, så du sa ju här tidigare att ni har gått live nu med Proteinbolaget. Så att jag tog fram och gjorde en liten snabb varukorg. Och då är det ju ni som kommer ner där längst nere. Vad är det hur känner du till exempel när du själv handlar saker och ser, men där är ju vi. Ja, men det är ju riktigt roligt att se. Och jag gör ju själv mycket testköp på både befintliga handlare och liksom potentiellt nya handlare. Och det är intressant att se skillnaden, för det är så mycket små detaljer som gör att vi kan ha en högre konvertering. Allt från att man har färre steg per betalmetod, vi gör användarupplevelsen mer individanpassad, vi sparar uppgifter, vi sparar vilket konto du har betalat med sist eller vilket kort du har betalat med sist, eller optimerar att liksom visa rätt betalmetod för rätt individ. Och på det sättet driver mer försäljning för våra handlare. Jag vet ju också att de flesta av era kunder som kommer till er kommer från Klarna. Hur kommer det sig? Ja, men det stämmer bra. Jag tror att i dessa tider så är det många e-handlare som passar på att se över sina lösningar och då passar på att välja en leverantör som också respekterar deras kundresa. Jag tycker Klarna har ju i grunden gjort en liksom fantastisk lösning. Men de senaste åren har vi valt olika strategier där vi på Qliro fokuserar 100% på att göra en bra upplevelse för e-handlarna och deras kundresa. Där det inte är våran kundresa utan det är handlarens kundresa. Och det är viktigt för oss. Sen vet jag att något som är viktigt för många investerare, det är det här med hållbarhet. Hur jobbar ni med det?
Ja, men det finns ju många liksom dimensioner av hållbarhet och tittar man på liksom klimatsidan av hållbarhet så jobbar vi både med att se till att man kan välja liksom miljövänliga fraktalternativ i vår checkout, i vår shipping. Vi integrerar där nu även Ingrid som ett nytt partnerskap med för att liksom kunna optimera liksom leveransalternativen. Men också minska returer. För returer är liksom det är onödigt för alla. Det minskar både kostnader och klimatpåverkan om vi kan minska returer. Sen har man ju även liksom den sociala hållbarheten där vi jobbar mycket med liksom, se till att vi har en liksom responsible lending, att vi inte lånar ut pengar till individer som inte är kreditvärdiga. Och sen, nu hoppas jag att det inte dröjer så länge tills vi ses. Men om vi träffas först om 5 år igen och ska följa upp på det här, vart hoppas du att ni är då? Vad ställer jag för frågor då? Ja, men tittar man rent fysiskt så där har vi licenser redan idag för våra PLET-produkter i hela Norden. Just nu har vi däremot bara säljkontor i Stockholm. Så det är en naturlig liksom förlängning att vi sätter upp säljkontor även i de övriga nordiska länderna. Sen hoppas jag att vi kan expandera bredare än så. Ja, spännande. Och vet du vad, nästa gång vi ses, då ska vi välja en varmare dag. Det låter bra. Tack för idag. Tack själv.